Det är svårt. Så jävla tydligt. Ja, men alltså, vad var argumentet? Jag förstod inte argumentet. Vad var argumentet? Vet jag inte säga. Men Danne, nu är jag så helt röd. Vad spelar in? Ni syns inte, så det är ingen som vet vem det är. Om man liksom inte strular så... Om man inte strular så kanske man får ett bättre rykte än det. Vardagsaktier. Tror du att problemet är att det är ryktet? Vardagsaktier kan det vara. Tror du att ditt rykte springer i vatten, Esper? Jag tror att nu pratar vi om Daniel. Att kanske många tjejer håller sig borta för att tänka att det här är någon som... Men var det någon tjej som ni har träffats förut, eller varför skulle de veta vem det var? Va? En hund. Nu pratar vi om Daniel. Som när en väl får någonting släpper det. Vill ha någonting som när en väl får det släpper det. Men då kommer det ju alltid vara så, Esper. Alltid? Nej, det är så, jag säger det var så förr. Inte nu. Men då måste ju släppa tanken. Men hur vet att det är nytt nu då? Hur vet att det är nytt nu? Nej, men det är lite nyårslösa kanske. Det är ju tjejer inte snart. Om en vecka. Om en vecka. Ikväll är ju... Ikväll är free bird. Free bird ikväll. Så är Nick. Seriöst? Okej, Danne, vad har du för förklaring? Till vadå? Jag glömde bort vad jag pratade om. Varför ska jag förklara på något? Du ska förklara varför ni inte strular. Det är principles. Men Vad är principen? Jag förstår inte. Alltså jag förstår inte heller principen. Jag känner att principen jobbar emot det. Ja. Ni... Vad tar jag på? Det är lugnt. Det var bara axeln. Alltså det var bara hade du tagit på något känsligt så hade jag sagt till. Det var väldigt tyst faktiskt. Sitter helt tyst bara... Good! Det kanske är gentle fingers. Ja, stabila killar. Alltså, om ni någon gång vill ordna en blind date så kan ni göra det. Lugnt göra det utan att oroa sig. Då vill ni att ni blundar för vad som kommer hända ikväll. Okej. Nej, ska vi dra? Är du klar nu, Esper? Är du helt... Du ska för helvete. Det är lugnt, Danne låg för en månad sedan. Ja, ska vi gå ut eller ska vi vara kvar? Nej, vi ska gå ut. Han låg för en månad sedan, så det är lugnt. Ja. Behöver inte gå för mycket. Då måste du ha ny nu. Det är fan dags till in. Obviously är det dags. Ja, men vill du gå nu då istället för att sitta här? Jo, men vi går nu. Nu går vi. David sett vi går. Nu går ni. Nu får ni fan dra. Det var så himla... Nu går vi. Sug i det här nu Jag till. tycker att vi blir lite kritiserade. Jag tycker också. Ja, men alltså ni blir kritiserade av legitima orsaker. Ja, vadå? Vi har ju inte ens kritiserat. Vi har ju bara frågat Ja, vi har bara ifrågasatt. Nej, vi har Nej, frågat. Och vi har knappt ens ifrågasatt. Det är frågor till frågor. Vi har typ så här ställt frågor Ni har en ner. massa olika teorier, men uppenbarligen funkar de inte så bra. Då måste vi få Jag har ingen ifrågasätta. teori. Jag tycker så här. Fan, om man... Det är fan fortfarande på ju. Får du stänga av?